Barnrättsdagarna är en årlig konferens där man samlas för att diskutera barnrättsfrågor inom ramen för olika temaområden. Stiftelsen Allmänna Barnhuset vill vara med och omsätta barnkonventionen i praktiken. Och det är därför vi vill vara med och arbeta för att barnkonventionen implementeras. Vi vill sprida kunskap om barnkonventionen och framförallt stärka arbetet kring barn i socialt utsatta situationer. Och då gör vi på barnrättsdagen att vi presenterar aktuell forskning. Vi presenterar goda exempel från både kommuner, regioner och statliga myndigheter. Men vi är också där för att diskutera utmaningar. Så idag, då är barnrättsdagarna världens största barnrättskonferens. Välkomna! Jag är här därför att så många viktiga aktörer samlas runt det viktiga temat barn och ungas rättigheter. Alla de deltagare som finns här idag spelar väldigt stor roll utifrån att vi alla har olika roller att fylla för att kunna göra en stor skillnad. Ingen människa kan åstadkomma en stor förändring ensam. Och jag tänker att tillsammans så gör man den här skillnaden. Jag är ju väldigt glad över att få med mig mycket kunskap och energi in i mitt uppdrag där jag förändrar lagstiftningen för att förändra. Men lagstiftning är en del. Om inte attityder, om inte kunskap, om inte arbetssätt finns ute mot våra barn, då åstadkommer jag väldigt, väldigt lite. För mig som projektledare är det viktigt att man känner en gemenskap på barnrättsdagarna. Man ska känna sig välkommen och man ska känna att här är det vi tillsammans som skapar skillnad för barnen. Det är många barnrättskämpar under samma tak. Välkommen upp, Elisabeth Dahlin, barnombudsman. Jag är med på barnrättsdagarna därför att här når vi väldigt många engagerade personer som jobbar för barns rättigheter och barns rätt till trygghet och skydd. Och som barnombudsman så är det en självklarhet att vara med på barnrättsdagarna. Det handlar om ny kunskap, det handlar också om att fånga upp olika saker, men också att kunna inspirera och inspireras. Alltså den viktigaste frågan på barnrättsdagarna som är grundläggande, det är ju barnets rätt enligt barnkonventionen. Barnets rätt till en trygg uppväxt, barnets absoluta rätt att skyddas från våld. Och det genomsyrar ju många av presentationerna och seminarierna. Det handlar om den grundläggande barnrätten. För många som jobbar med barn i utsatta livssituationer så är det ganska tufft. Och då är det viktigt att också kunna få styrka i att se vad andra gör men också lära sig nya saker. Jag jobbar för Rädda Barnen och vi är här idag och ställer ut vad Rädda Barnen gör. Vi har olika utbildningar i traumamedveten omsorg. Men bäst av allt att stå som utställare är att prata med alla som kommer hit. Det är socialtjänsten, det är förskolepersonal, det är från psykiatrin, det är politiker. Fantastiskt roligt. Det blir liksom som en utbildning som jag tar med mig. Och fina, goda möten. Jag heter socialpedagog, tar examen i år. Så jag tänkte komma och kolla hur folk jobbar med barns frågor och barns rättigheter och få typ så här inspiration och kanske också kolla vad jag vill jobba med i framtiden. För man får liksom så här idéer, de här jobbar med den här jobbar med de här. Och det blir väldigt intressant, så jag tänkte why not liksom. Som deltagare så kan man förvänta sig att verkligen få koll på de senaste trenderna inom barnrättsfrågor och nätverka och samverkan och mycket dialog och gemensamma projekt och så växer ju fram här. Som liksom talare så är det ju extremt lyxigt att tala för
1000 plus personer som jobbar med de här frågorna varje dag och som verkligen har en liksom ett djupt intresse. För många gånger vi som är ute och pratar mycket och så, det är ju alltid väldigt lärorikt och kul, men här är det ju verkligen branschen och alla som också spenderar hela veckorna med de här frågorna. Det jag talade om var barns delaktighet i rapporten till FNs barnrättskommitté. För jag var med och skrev den rapporten som granskade hur väl Sverige följer upp till barnkonventionen. Det man kan förvänta sig av barnrättsdagarna är en väldigt stor blandning av olika barns erfarenheter och olika kulturer, men även problematik i samhället som inte tas upp varje dag. Idag föreläser jag om expose-konton, alltså stora konton på sociala medier eller forumtrådar där barn hänger ut andra barn. Det är ju kanske den enda tillfället då hela barnrättsvärlden samlas. Men det är förstås otroligt roligt att alltid få den möjligheten att sprida kunskap. För det är ju den viktigaste arenan för barnrätt i bred mening, skulle jag säga. Man kan ju förvänta sig att ha en väldigt engagerad publik, en väldigt kunnig publik och en publik som kommer att lyfta relevanta frågeställningar om man ger tid för frågor. Så att det är ju på det sättet också en extremt tacksam publik att föreläsa för, om man har ett material man är stolt över. Inför barnrättsdagarna varje år så tar vi emot ansökningar om att föreläsa på barnrättsdagarna, och den processen öppnar i september månad och håller öppen ungefär till slutet av oktober. Och då vill vi att så många som möjligt skickar in ansökningar. Det kan vara om du har goda exempel som du vill sprida, om det är forskning eller metoder som du vill berätta om utifrån årets tema. Du kan vara yrkesverksam inom hälso- och sjukvård, skola eller vad det nu är för någonting, socialtjänsten. Men även barn- och ungdomsorganisationer får väldigt gärna ansöka, och idéburen sektor. Anmälan till barnrättsdagarna öppnar i december månad och håller öppen ungefär fram till en månad innan själva konferensen äger rum. Som utställare har vi tre olika kategorier som man kan välja på, och de kostar lite olika. Och det är för att man själv ska kunna välja den yta som passar ens egen ekonomi. Thank you.